Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi framförallt testa den här. Det här är Zoeva, deras nya Authentic Skin Natural Luminous Foundation. De här grejerna som jag visar er nu, de här alltså, har jag fått hemskickat ifrån Look Fantastic. Men det är inte ett betalt samarbete, så jag får inte betalt för att göra den här videon. Utan jag tänkte att det blir alltså utmärkt tillfälle att testa Zoevas Authentic Skin Foundation. Jag har lite mer saker från Zoeva, så jag tänker att vi kör ett test utav Zoeva. Så det är alltså den här som vi kommer köra för alltså wear testet på idag. Det är alltså en luminous foundation och jag tänkte att vi kunde ta en liten kik på den så här introt. Jag tror att färgen kommer bli bra. Det här är alltså deras 0301 och den ser ut att kunna vara bra. Flaskan är, jag måste titta här i. Flaskan är precis likadan som Anastasia Beverly Hills Luminous Foundation, men den har en liten annan pump. Spännande, så den här ska vi testa. Sedan fick jag också Liquid Light Drops och det här är i Candlelight. Så det här är alltså en flytande highlighter som jag är skittaggad på. Den ser asfin ut, kolla vad fin. Åh, verkligen en guldtonad, jättefin. Den ser jag jättemycket fram emot att testa. Sedan har jag ett contour kit, jag har en palett och jag valde den här paletten. Jag frågade er på Instagram när jag fick välja vilken ni helst ville se. Och då var det alltså den här som ni valde. Så den här tänkte jag att vi skulle testa idag. Sen är det någonting annat som vi ofta får frågor om och det är Zoevas penslar. Jag har en del penslar från Zoeva sedan tidigare, men inte ett helt kit. Eller jag kanske har ägt ett helt kit någon gång, men jag har inte liksom, jag brukar inte använda ett helt kit utav penslar så här. Men det här är alltså ett Zoeva kit. Det kommer i en liten sån här gullig liten läderväska. Jag är ganska säker på att den här är fake läder också. Den luktar mer plast liksom, men jättefin. Och sedan är det då massa penslar här i. Vill ni att vi kanske ska gå igenom dem då kanske? Den här heter alltså Rosé Golden Luxury Set Volume 1. 8 brushes och en clutch. Vi kan ju gå igenom dem då, jag kan ju ta bort de här grejerna. Först är det en snedskur, åh gud vad mjuk. En snedskuren 127 Lux Sheer Cheek, ser skitbra ut. Sedan har vi en 106 Powder, oj, den var lite spretig men den kommer nog forma sig bättre när den inte har legat i plasten. Den här tror jag kan bli bra till bronzer och sånt, jag gillar ju en lite större puderpensel till sånt. Ganska kort skaft, det är ju inte jag the biggest fan av. Men jag vet också att kvaliteten på Zoevas penslar är ju goals. Sedan är det Silk Finish, oh den här kan vi använda till foundationen. Det här är mer en kabukiborste, vi pratar mer om dem sen. Jag har en snedskuren pensel, jättetrevligt, den är jättesmal verkligen. Kanske borde plocka fram någonting som vi kan använda med det. Sedan har jag, en sån här har jag sedan tidigare, det här är deras Lux Soft Definer. Det är en sån här favorit ni vet som jag gillar, den är fluffig men ändå platt som man både kan placka på och blända. Här är en till ansiktspensel, den här kan vi använda till concealer, det här är Face Shape. Concealer, kanske lite contour. I like it. Låt oss se vad det var mer här i. Var det två till eller? Yes. Då är det en concealer buffer. Okej. Okay. Det här tror jag blir bra till ögonskuggsbas och så. Och sedan har jag en Lux Petite Crease. Så jag kommer ju testa då lite annat smink, eller använda lite annat smink idag för att jag ska kunna testa fler av penslarna. Det förstår ni säkert. Jag ska försöka att använda saker som bara finns på Look Fantastic. En del har jag köpt själv, en del har jag fått tidigare skicka till mig etc. Något kanske är från någon box etc. Men alla grejer i alla fall finns länkade nere i beskrivningen. Jag tänker att jag lägger bort såna här saker, kartonger behöver vi inte. Penslarna kan jag lägga här i och sen tycker jag att vi kör igång. Och jag tänker att vi direkt hoppar in på ögonen. Jag kommer ta en annan ögonskuggsbas, det här är Natasha Denona's ögonskuggsbas och det här är en ganska mörk sådan. Jag brukar använda när jag ska göra lite mer neutrala looks. Det här är alltså färgen medium, jag har den i light också men jag gillar att använda den här när jag ska göra lite mer neutrala looks just för att den blir, ja, jag tycker att det blir som att jag har skugga hela vägen liksom. Jag älskar verkligen Natasha Denona's ögonskuggsbas, jag tycker att den är jättebra. Ni vet att min favorit är P. Louise, men jag tycker väldigt mycket om Natasha Denona-basen. Sen tar jag då den här conceal buffer då, som egentligen är för concealer. Och jobbar upp hela vägen upp till ögonbrynet. Mjuk pensel, ingen typ av stick, alltså det sticker inte på något vis. Applicerar allting jättefint.
Det här tror jag verkligen är en sån här pensel som jag skulle använda till ögonskuggsbas hela tiden. Jag gillar att den är mjuk och den är hårt packad nog att det liksom, att det flyttar produkt ganska smidigt. Krämprodukt då. Men den är inte så hårt packad att den inte är följsam liksom, utan den är väldigt mjuk och följsam. I like it. Nu när jag inte har någon bas på mig då så ser den här ögonskuggsbasen, alltså ingen foundation eller så, så ser den här ögonskuggsbasen alltid kaos ut. Men oroa er inte, det kommer se jättebra ut i slutet, den är jag väldigt van att använda. Första penseln får mer än väl godkänt, vi återkommer säkert till den senare. Nu går vi då in i, det här är alltså Spice of Life ifrån Zoeva. Och jag har en minivariant av den här paletten med 6 stycken miniskuggor. Så jag har typ testat den här, vad man ska säga. Jag har ganska många paletter ifrån Zoeva. Jag har 6 stycken sedan tidigare och 2 stycken mini. Men jag har inte den här stora. Så jag tror att det blir jättebra. Och det blir ju kul att göra någonting lite mer neutralt idag. För det vet jag att ni tycker är väldigt, väldigt roligt. Jag tror att jag kommer hålla mig till de här lite mer bruna skuggorna. Vi har ju egentligen 4 stycken matta. Vi har Shared Joy, Surprises of Life, Off the Valor och Nuance. Och sen är resten skimriga. Men jag tror att vi kommer använda brun, brun och ljus, tror jag. Det är de här 2 som jag kommer använda mest idag då. Det är alltså Soft Definer och Petit Crease. Jag älskar ju sån här Petit Crease. En sån här måste jag ha. Jag vet inte om jag har exakt den här från Zoeva, men jag har en liknande så här liten. Vet ni vad, jag tror att jag gör en ganska brun sotning bara. Jag tar då den här mörkare bruna av dem. Där är alltså 231 penseln. Och packa på i ytterkant. Åh, älskar sån här typ av penslar. Det blir så himla precis. Och det blir så himla enkelt att direkt börja svepa. Ser ni direkt att jag kan bara vrida penseln lite så att det blir den här pencilbrush flowet. Ser ni det? Jag kan bara helt enkelt börja blända. Och det gillar jag. I just det här kittet så var det ju ingen stor fluffig blending brush, ni vet, som jag gillar. Ifrån Zoeva har jag några andra vi skulle kunna använda. Jag ska se om jag kan hitta en här. Jag tror tyvärr att alla som jag har, de är skitiga. Det är dags att tvätta ögonskuggspenslar igen. Men det finns ju den här lite fluffigare varianten som jag tycker väldigt mycket om givetvis. Super super fin att packa på med. Jag kommer direkt gå in bara med nästa. Det här är alltså då Soft Definer. Det här är ju egentligen min nya favoritstil utav pensel sedan några år tillbaka. Att den är både platt och fluffig gör att man kan göra så himla mycket mer med produkten eller med penseln. Så nu då så mjukar upp den här. Skuggorna mjukar upp super super fint verkligen. Jag ska göra det andra ögat sen också. Jag ska bara super super fin. Jag går in med nästa lite ljusare brun då. Den som heter Off the Flavor. På den här platt fluffiga penseln och lägger precis över och sveper. Och det är det här som jag tycker är så fint med den här ögonskuggsbasen då. Jag vet att det inte är Natasha Denona test, men det är just att jag tycker om att det ser ut som att jag har, det blir så flowy med det bruna hela vägen liksom, när jag vill göra någonting mer neutralt, att jag vill inte ha en för ljus bas. Sen sveper jag bara över kanterna. Man kan både bara liksom måla som om man målar med målarpensel eller fram och tillbaka. Jättefina verkligen, på alla sätt och vis. Den här penseln tyckte jag jättemycket om. Jag är medveten om att den är ganska platt nu för att den har legat i en påse liksom, eller det är platt tillplattad, men den är superfin och bländar allting supervackert. Jag gör likadant på den andra sidan. Jag gillar verkligen hur de matta applicerar, perfekt neutrala bruna också. De är inte för varma, de är inte för kalla, utan de applicerar bara helt magiskt. Jag kommer ta samma pensel igen då, Soft Definer, och nu kommer jag gå in i den här. Det är lite av en duochrome, jag vet inte om ni ser det, men den går från ganska rött eller rosa till brunt. Och det här är då Favorite Discovery. Så Zoeva-paletterna har inte heller någon spegel i sig. Personligen så gör det mig inte speciellt mycket, jag har ingenting emot det. Men jag vet att det är många som kanske inte har en spegel med sig eller så. Jag gillar ju min handhållna spegel liksom. Så jag tar den här bruna nu då. Som inte gick något bra att applicera med en fluffigare pensel. Jag tänkte inte att jag skulle ta in någon annan pensel än de vi har i kittet. Så jag tar lite här med fingret. Det är ju ingen platt i... Åh, gud vilken fin färg. Det är ju ingen platt i kittet som man kan packa på skugga med. Så man får ju ta lite vad man har då. Jag har ju platta penslar, jag kanske får gå in med någon längst in. Men de här applicerar precis lika fint som alla andra Zoeva-paletter jag någonsin har testat. I really like it. Jag tar bara en annan platt pensel från valfritt märke som jag har här. Och sedan tar jag
Nu har jag ju då använt som sagt den här. Nu kommer jag att gå till den här som är lite ljusare än den. Fortfarande inte överdrivet mycket ljusare, för jag vill inte att det ska bli ett så galet. Jävla vad fin. Jag vill inte att det skulle bli en så galen sotning. Jag vill att den skulle vara ganska neutral, men shit vad fin. Den här är mycket mycket mer rosa. Den har nog passat jättefint på den här matta, lite med röda skuggan. Men alltså det passar jättebra till det här också. Jag menar bara att jag tror att den är verkligen designad för den. Så himla fin skugga. Det här blir perfekt till jobbet för mig idag. Älskade de matta, jätteapplicerade, super super fint. Jag älskade båda de här penslarna jättemycket. Det här är ju den typen som jag älskar. Och jag såg det förut att jag hade en till sån här. Det här är då Lux Soft Definer, samma som den här. De är bara lite, de är lite olika använda. Den här är mycket fluffigare för att den är mycket mer använd, mycket mer tvättad. Men absolut fantastiska penslar. Jag har ingenting mer till ögonen, så jag springer och applicerar bara ett par lösögonfransar och lite sveper upp under ögonen och så fortsätter vi. Säga vad man vill om färgglad ögonskugga, ni vet att jag älskar det. Men det finns få saker som jag tycker är så snyggt på mig själv och på andra som en mer neutral brun sotning. Jag älskade paletten, jättejättefin. So far so good med penslarna. De mindre penslarna, kanon. Jag har ingenting att gnälla på, ingenting så. Jättejättefina penslar. Jag tänker att vi fortsätter nu lite med basen då. Och Zoeva har ju då släppt den här foundationen. Nu ska vi se, jag plockade ut den ur kartongen innan. Det här ska alltså vara en glow from within foundation. Den ska alltså ha mycket lyster men inte se glansig ut, om ni förstår. Det kommer också med concealer, men när jag valde färger och så, så var alla färgerna som passade mig i concealer slut. Men vill ni att jag testar concealer i framtiden, så gör jag jättegärna det. Men jag tänker att det blir perfekt med ett wear test nu på den här. Och gillar jag den här så får jag direkt sätta mig och köpa den concealern. Så jag tänker att vi kör igång. Jag funderar på, jag tror att jag ska ta lite av den här. Det här var ju då Zoevas Liquid Light Drops i Candle Light. Är färgen då. Jag tror att jag ska ta lite på mina högpunkter bara. Och det blir ju samma sak som att jag lägger highlighter efteråt. Men jag tror att jag vill ha det under eller liksom i foundationen, om ni förstår. Och det påverkar ju inte direkt finishen. Det är ju bara att vi får tänka på att jag har lite highlighter på mina högpunkter. Och det kommer jag ju ändå lägga efteråt, förstår ni, med puder. Varianten då, oj. Det hamnade lite mycket, jag lägger heller lite till. Så blinding bara av att ha droppat den. Vilken pensel ska vi använda till den här då? Den här tänkte jag ju använda till concealern då. Jag har ju de här till ansiktet. Puder och bronzer etc. Foundation. Men jag tar den här då. Som är egentligen som jag hade tänkt ha till concealern. Så använder jag foundationborsten till concealern också. Det viktigaste är ju bara att vi får testa den. Och det här behöver inte vara jättenoga applikation. Gud! Jättenoga applikation för att det ska ändå vara foundation över. Men gud vilken, jag tror aldrig, kolla. Jag tror aldrig att jag har sett en flytande highlighter med så här mycket skimmer eller lyster liksom. Jättefin färg, gud jag skulle inte ha tagit så här mycket hörni. Funkar alldeles utmärkt med fingret också. Jag tar lite för att det ska hamna lite på mina fingrar. Så att det inte blir lika mycket där. Tror jag får göra likadant. Jag tar bort lite med den. Jag insåg inte, jag har aldrig varit med maken på en flytande highlighter som har lika mycket lyster. Shit pommes. Det blir ju nästan över hela ansiktet nu för att jag tog så mycket, men jag gillar ju lyster och jag har ju torr hud, så att det är inte direkt så att jag blir oljig liksom. Jag får nog torka av mig lite grann, lite tåpapper på händerna. Angående den här flytande highlighten, inget typ av glitter på något vis, utan den är väldigt väldigt skimrig bara. Väldigt väldigt fin. Ska bli spännande att se hur den här ser ut nu när foundationen är över den. Väldigt väldigt fin. So far so good, men jag ska lägga den lite också sen som en highlighter liksom. Nu blev det väldigt stort, men som sagt vi ska ha foundation över. Jag valde den här alltså i 31 och det är Ambition. Jag hoppas att färgen är något sån här bra eftersom jag ska jobba då. Det tror jag verkligen att den kommer vara. Den ser jättebra ut i färgen. Verkligen en neutral underton kan jag säga. Jag vet att jag gillar att använda beauty blenders, men eftersom vi ska testa borstkit så är det borsten vi kommer använda. Men vanligtvis hade jag kanske antagligen använt en svamp till den här. Då kommer jag att använda den här då som är Silk Finish Brush.
och jag börjar. Den luktar galet mycket färg. Jag vet att jag brukar. Oj, jag tycker att den här är ganska matt, eller? Den är mycket, mycket mattare än vad jag trodde att den skulle vara. Jag förväntade mig lite Anastasia Beverly Hills. Vet ni vad den här luktar? Okej, jag vill bara reda ut någonting under tiden som jag. Jag vet att det här med doft, det brukar vara någonting som ni tjatar om, det varför det är viktigt och så. Parfym är inte alltid bra i grejer. Så det, för min hud, eller min personliga, är att jag struntar lite i vilket, om det är parfym eller inte. Men om jag väljer mellan två produkter, en har parfym och en har inte parfym, då väljer jag hellre den utan parfym. Förstår ni vad jag menar? Och det här, den här gången, jag tror inte att det här är parfym, utan jag ska se här bara för det. Typ sista ingrediensen av hur många som helst här nere liksom, så står det att det står rosa moscata, och inom sån här så står det musk rose seed oil. Och vet ni vad, jag tror faktiskt att det är det som doftar. Har ni någon gång doftat på en lite härsken myskparfym, så doftar den här precis så. Jag kan inte svara på om det är det som doftar eller om jag bara gissar kaos. Nu la jag i mitt hår där, det var ju dumt. Men den doftar som en askkopp. Det är vad den gör. Som att man har doppat en askkoppfat i en målarfärg. Tycker jag att den är. Jag ska springa blötansvampen då, för att jag tror att jag måste jämna ut den här lite mer. En sekund. Jag blötte bara en random svamp och nu bara går jag över allting. Med doften där så vill jag bara klargöra att doften försvinner direkt när jag luktar på min svamp nu till exempel. Eller så känner jag det inte, men när jag luktar på foundationborsten som liksom har mycket produkt kvar i sig, då känner jag det. Och det är inte en jättepleasant doft. Den är också, trots all den highlighter under, så har jag inte mycket lyster i huden alltså. Om ni tittar här då, så har jag ändå ganska mycket lyster. Det är precis här där jag la som mest highlighter. Om ni tittar här nere där det liksom inte är någon highlighter, så är jag mer eller mindre matt. Gör det någonting? Nej, absolut inte. Det kan slarva bra, och jag vet att det står Natural Luminous Foundation. Det betyder verkligen i mitt huvud vet att det är som lyster from within. Det är det ska liksom inte vara. Vad ska jag jämföra med det så här? Ja, men jag ska inte se svettig eller blöt ut av en sån foundation. Det jag dock kan säga är att den har en fruktansvärt fin täckning. Jag tog också ganska mycket, det skulle jag verkligen inte ha gjort. Men den är jättefin. Jag ska zooma in lite grann så ska vi prata om täckningen och finishen och så. Så nu är ni inzoomade då. Jättefin täckning. Runt munnen nu så har jag väldigt mycket eksem fortfarande, så det kan vara lite svårt att bedöma. Men den ser lite torr ut där, ser lite torr ut näsan. Men min pollenallergi är tillbaka, för att nu är det slutet av säsongen. Nu är det liksom sista svängen av pollen innan det blir höst för mig, pollenallergi. Den sitter ju jättefint, det är verkligen mycket smink. Och jag gillar ju det, jag gillar att se sminkad ut, så för mig gör det inte så mycket. Jag är lite besviken på lysten, men kanske. Kanske värmer den upp lite under dagen och ger mig mer lyster. Det är inte så att jag har dåligt med lyster, men då har jag ju också highlighten under. Och det är jag glad att jag la dit. Den sitter fint, den verkar torka ner ganska bra på sig själv, så jag tror inte att man behöver sätta den här så jättemycket. Nu kommer jag göra det för att jag ska åka och jobba ett långt pass på jobbet, men ja, nej men den ser jättefin ut verkligen. Det är bara doften som mer eller mindre är borta helt, även om jag luktar på svampen och så. Det är doften och det är att den inte har lika mycket lyster i sig som jag önskade, som är problemet, annars är den jättefin. Jag hade ju tänkt att använda den lilla penseln nu då till vad heter det? Concealer. Men jag har lite highlighter kvar på den här, så jag börjar med att klappa lite här och se vad som händer. För jag vill ju highlighta lite mer, och jag har ingen puderhighlighter ifrån Zoeva. Så det blir jättebra. Oj, jättefin lyster. Och sen går jag bara över med svampen. Nu när jag ändå har en svamp. Oj, vad den här är beaming alltså.
Det är så mycket highlighter i den här highlighten. Förstår ni? Alltså den är så himla stark. Jag måste bara för att det ska räcka till ansiktet för att ta tiny lite till. Dra ut på en halv droppe på handen. Jobbar in det lite i penseln. Älskade den här penseln till det här ändamålet. Den är mjuk och följsam, men den är ändå hård nog att den flyttar krämprodukterna. Jag ligger lite här på näsan, lite till på alla ställen där jag la det. Men nu är det uppe på. Nu kommer jag ju säkert att bli ganska varm på jobbet, så vi får se hur allting håller uppe. Super, super fin. Vill man ha en lystergivande primer, eller du vet, lyster bara i sin bas utan foundation och så, så tror jag att den här skulle vara helt sjuk att ha typ i sin dagkräm eller så, bara för att få lite lyster. För att den har en galen glans, det är inga glitterkorn någonstans så långt ögat kan nå. Och ändå så är den så himla fin. Jag tar lite Nip & Fab, deras anti-crease concealer. Och det är ju, och den finns på Look Fantastic, den har jag köpt den någon gång. Och jag kommer bara lägga, jag behöver typ ingen mer täckning. Så jag lägger bara jättelite här upp under ögat. Och sen bländar jag ut det med svampen, för att jag ändå har svampen här då och nu då. Och jag har så mycket produkt i penslarna liksom. Så, jag gillar verkligen den concealer jättemycket. Den kostar bara några kronor. Riktigt bra tips, den är länkad under videon givetvis. Jag sätter det här med någonting. Look Fantastic har ju numera Anastasia Beverly Hills. Och anledningen till att jag använder Anastasias puder idag, just i den här videon, det var för att jag såg, den här är skitstor nämligen, den här är 25 gram. Jag såg att de började sälja minisar utav den här, och det säljs inte på några andra svenska hemsidor. Så jag länkar den här nere om det är så att ni är sugna på att testa loose setting powder från ABH. Så det är jättebra att börja med en mindre burk. So nice. Men jag gillar ju vanligtvis att sätta såna här puderprodukter eller puder med en puff. Men för videons skull så tänker jag att jag tar en puderpensel. Och det jag brukar göra är att jag brukar knäppa ihop den så att jag kommer åt överallt. Och sätta ner det här pudret någonstans. Så jag duttar i den här pudret lite, slår av lite grann, jag behöver inte så mycket. Behöver inte så mycket säger jag, så tar jag halva burken. Och så pudrar vi. Okej, jag hatar att sätta mig en borste nu för tiden. Jag gör verkligen det, jag gillar typ bara puff. I alla fall när jag sminkar mig själv. Jag använder borste ganska ofta när, åh gud vad mjuk den här är, när jag sminkar någon annan. Men inte när jag sminkar mig själv alltså. Dutt, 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 och sen duttar jag lite här runt munnen bara. Basen ser fortfarande jättefin ut på alla sätt och vis. Jag gillar den verkligen mycket då, förutom att jag tycker att den är lite matt. Hur många gånger ska man kunna säga det? Men jag tror att många, ett så gillar jag den matta looken mer nu när vi börjar gå mot hösten. Det gör att jag inte känner att jag behöver vara riktigt lika bronsig och glowy och flowy som jag annars vill vara på hösten. Eller på sommaren menar jag, förlåt. Men sen tror jag också att det är många som gillar en lite mer matt look, för att de håller i regel lite bättre under dagen och så, på jobbet och så. Än så länge så är jag mest imponerad utav highlighten om jag ska vara ärlig. Jag är chockad över hur fin jag tycker att den var. Men jag är imponerad utav foundationen också. Det ska bli kul att se hur den känns under dagen. Jag ska göra klart ögonen lite snabbt, och det kommer jag göra med den här petitpenseln som jag använde första gången. Och så kommer jag bara lägga de bruna under ögat, precis som jag gjorde uppe liksom, i samma ordning. Spännande, basen ser jättefin ut, men jag känner mig lite platt, tycker ni inte? Så vi whippar fram det här, och jag har inte ens tittat på den här faktiskt. Det här är Zoevas Contour Spectrum. Jag har testat deras highlighterpaletter sedan tidigare. Jag har haft ett rouge, nej jag har nog inte haft något rouge fast, jag har nog bara testat av en vän eller sådär. Jag är lite osäker. Men jag gillar överlag Zoeva väldigt mycket på deras pudergrejer. Deras highlighter är jättefin. Det verkar vara en highlighter här i också. Är det en skimrig en? Oh, det är det. Då kan vi lägga lite puderhighlighter också. Men det här är i alla fall ett contour kit, så det är alltså en banana shade, en skimrig då highlighter och två stycken contour slash bronzer. Så jag kommer börja med att ta den snedskurna då. Det här är Lux Sheer Chic. Och sen kommer jag att ta den här lite kallare först. Och contour ansiktet lite grann. Det bästa med en snedskuren är att man enkelt kan jobba uppåt. Kontor ska ni helst inte blända neråt, för det är ju en uppåtdragande grej.
Och sen kan man svepa åt sidorna. Superfin. Oj, vilken stor kontor. Jag ska bara, ibland är det lite svårt att se just kontorgrejerna i det här starka ljuset, för att det blir ju en skugga och så. Men jag tror att det här kommer bli bra. Det blir en skugga i lamporna och jag har lite skuggor för att jag är inte väldigt professionell ljusgrej direkt. Så fin. Jättefin kontorfärg på mig. Det här är ju en perfekt kontorfärg om man är ljus som jag är. Jag ser alltid till att gå lite över. Mycket lovande. Jag går över till den fluffiga puderpenseln igen. Och så tar jag den som är lite varmare. Oh! Oh! Den var mycket, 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 mycket mer pigmenterad. Oh! Oh, herregud. Ah, ja. Let's blend that shit. Make his pockets hurt. Superlätta och blända ut. Även om jag fick världens klump först så tror jag att det är ganska väl utbländat. Verkligen fina färger. Jag som är väldigt, väldigt ljus. Det blir ju en perfekt kontor och bronzerduo där. Super, super fina verkligen. Jag har ingenting att säga till om. Och ni såg ju hur mycket det blev först. Och jag har verkligen bländat ut super, super fint. Super, super fort. Så det gillar jag verkligen. Jag har inget rouge ifrån Soviva. Jag är lite osäker på om jag äger något överhuvudtaget. Jag tror inte att jag gör det. Men jag plockade i alla fall fram min Urban Decay Stay Naked. Den här är jätte, jättefin. Det här är deras Stay Naked Threesam heter den i Rise. Så jag tar bara lite av rouget där. Nu ska vi se. Och den här är superpigmenterad. Så bara lite, lite, lite. Och lägger lite, lite rouge. För jag tror att jag kommer känna mig ganska platt annars. Och den finns ju också då på Look Fantastic. Men jag länkar ju givetvis allting nedanför. Precis som vanligt. Jag har ju ingen bra highlighterpensel i det bemärkelsen, ni vet. Som är lite fluffigare och lite så. Som är lite så. Så jag tar min vanliga Anastasia A23. Och så tar vi lite av den här highlighten by Kitty. För jag vill se lite hur den är. Oj. Okej. Okay. Speciellt uppe på den där andra. Vilket jävla glow. Okay. I don't mind. I do not mind. Det ser så fint ut. Gör inte det? Jag borde ha någonting på läpparna. Men det är just det där som jag pratade om. Att jag har eksem. Så jag brukar inte använda så mycket på läpparna just nu. Men jag ska i alla fall ta bort foundationen som jag har på mina läppar. Min lilla. Och sen tror jag att jag kommer lägga på ett typ läppbalsam sen. Jag kan tyvärr inte ha så jättemycket mer eftersom jag har så ont som jag har. Och för er som inte är medveten om vad det är så har jag kroniska eksem. Och just nu har jag ett litet skov. Så ja, it is what it is. Men så ser det alltså ut. Jag tycker att det ser grymt ut. Om jag ska vara ärlig, jag känner mig pisssnygg. Eftersom den här videon är lång nog som den är så tänker jag att vi wrappar upp allmänt grejerna nu. Och sedan så kommer ni få en enda check-in idag, sent ikväll liksom. Det blir 9-10 timmar senare någonting. Eftersom jag ska jobba och hunda allting. Ni vet the drill vid det här laget. Men vi börjar väl från början. Om vi börjar med ögonskuggspaletten. Ni ser ju själva. Perfekt, fin, älskade. Oj, nej, jag stoppade nageln i en skugga. I'm so sorry. Perfekt neutral palett. Jag gillar att den är, de bruna skuggorna är väldigt just det, neutrala. De är inte för varma, de är inte för kalla. Skimrarna är bra variant tycker jag. Fin formula, samma formula som Soviva har på sina paletter. Och de är jättefina, så den är jag jättenöjd med. Som sagt, jag vet att jag ofta kör mycket färg och det är mycket boo. Men jag gillar verkligen det här, jag trivs väldigt bra i det här. Jag känner mig väldigt snygg i det här. Så, mycket, mycket bra. Contour-kittet, mycket, mycket, mycket bra. Perfekt om du är ljus som en skugga för mig. Det finns mörkare såna här med, tror jag. Det här är i alla fall kontorspektrum står det bara. Jag får kika på det, men jag länkar allting där nere givetvis. Foundationen då, mattare än vad jag trodde när jag bestämde mig för att göra ett wear-test, när jag frågat er etc. Men jättefin än så länge. Jag ser fram emot hur den här kommer hålla upp hela dagen. Jag hoppas att den kommer hålla upp fin. Jag är jättetaggad på liquid light dropsen. Det här kommer bli jättekul att testa mer. Och för er som undrar då så var ju det här färgen candle light. Jätte, jättefin. Sedan borstarna givetvis. Jag orkar inte plocka upp allihopa. Jag slängde den till i marken. Men
Det är ju 8 penslar allt som allt. Och den enda som jag inte testade är den snedskurna. Och det är wingliner, det var för att jag inte hade någon eyeliner. Men jag lovar att testa den någonting framöver så kan ni få se. Men den ser jättefin ut. Väldigt, väldigt smal och så. Så den ser väldigt lovande ut. Men de här var jättefina verkligen. Så jag är tycker absolut att det här är ett jättebra kit. Det enda som jag saknar är en platt pensel, tror jag, att lägga typ skuggor med. Eller alltså packa på saker med. Men det är kanske bara jag som gillar att göra cut crease och sånt. Man behöver inte ha allting i alla kit. Jättebra kit, ni ser ju. Jag har slängt lite penslar iväg, men super fint kit. Var det allting från Zoeva? Sen var det de andra sakerna då som ni vet att jag har pratat om 1000 gånger. Det är bara att söka på kanalen. Men då tänker jag att vi syns igen då om... Jag gissar att det blir snarare 10 timmar faktiskt än någonting annat. Men vi får se vad det blir. Men 8, 9, 10 timmar någonting. Så hoppas jag att ni är taggade på det. Så syns vi om en sekund. Hej på er. Välkomna tillbaka då. Nu har det gått ganska precis 10 timmar sedan jag applicerade det här sminket. Och jag är helt slut nu. Jag har precis varit ute med hunden. Jag har inte, alltså mina läppar, de är helt, åh gud vad mina eksem gör ont. Men det är inte det vi ska prata om. Vi ska prata om den här helt fenomenala foundationen. Jag är chockad, vi ska se om jag kan få det framför mig. Det är framförallt foundationen då som vi ska prata om. För det är det som vi gör ett wear test på. Sminket överlag ser väldigt, väldigt fint ut. Jag är lite svattig i pannan, jag är inte direkt glansig. Jag är bara svettig nu för att jag precis var ute och gick med hunden. Men den här basen är så himla fin, jag är ju verkligen chockad. Jag var, tyckte att den var okej när jag åkte hemifrån. När jag tittade på den ungefär efter halva dagen så tyckte jag att den såg mycket, mycket finare ut. Den hade smält in mycket finare. Allting var, men allting ser så himla fint ut. Ögonskuggan sitter perfekt. Allt sitter kvar, kontoren, highlighten, allting ser så fint ut. Jag har smetat ut lite under ögat på mascaran, men det är ju för att jag är kanske och gnuggar lite. Men alltså så himla fin. Jag är chockad över hur fin jag tycker att den är, speciellt efter så här många timmar. Jag tror att det har lite med att göra att den är just lite mattare, för det är alltid lättare att, vad ska man säga, att en foundation är snyggare när den är helt enkelt lite mer matt liksom, att den håller hela dagen. Men verkligen så himla fin. Jag har ingenting negativt att säga, den har inte skavt av någonstans. Näsan ser jättefin ut. Det brukar vara mitt stora problemområde annars. Och så vidare. Men jättenöjd, skitkul. Jag hoppas att ni kikar in på de här grejerna. Och om ni gör det, använd gärna mina reklamlänkar. Som sagt, jag har fått de här grejerna från Look Fantastic. Även om det inte är något samarbete. Så tack för det, Look Fantastic. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det på min kanal. Och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video. Hejdå!